Det är ju idag som regeringen lägger fram sin höstbudget. Och vi har den här morgonen med oss både Göran Greider från Dalademokraterna och Anna Dahlberg från Expressen som har tittat noga på den här budgeten. Ska vi börja med en allmän känsla bara från båda två om den budget som ni nu har tittat på? Vad ni känner? Vad känner du kring den? Lite passiv, ska jag säga. Det är lite fegt. Vad vill den här regeringen? Vi är halvvägs in i mandatperioden. Okej. Ungefär så. Göran? Ja, mycket att glädja sig åt, men också känsla att man saknar mycket. Så det där med att det skulle kunna varit lite mer, det är en känsla ni faktiskt delar. Det är ju roligt att säga det. Ja, fast jag tror vi har olika vad vi menar med det. Det tror jag också. Ja, ja. Men det är ändå samma liksom grundläggande känsla. Alltså, lite till hade varit härligt. Ja, nej, men jag tror att nu i sånt läge här vi har här när allianspartierna är ganska i kris och splittrade och allt möjligt så borde de ju ta chansen nu, rödgröna regeringen, och lägga dem mer offensivt. Alltså. Men får jag bara ställa en fråga? Man satsar ju så mycket så att man till och med behöver låna pengar. Inga problem att låna. Det är billigare än någonsin att låna. Vi ska låna mer. Ja, det är det du menar då. Ja, till exempel. Och menar du samma sak då? Att man skulle låna ännu mer för att satsa? Inte. Så länge jag har följt grejer i debatten så har jag velat bränna mer pengar. Vi hade varit absolut, Grekland vid det här laget. Ja, men det är viktigt då. Nej, jag skulle tycka att vi ska bränna mindre. Men däremot kan man göra andra saker. Ja. Så att jag tycker till exempel att när det gäller bostadssituationen, när det gäller enkla jobb, regeringen är svarslös. Okay. Ni ska få gå in på det i detalj. Vi skickar fram Göran först med att hissa någonting. Du använder ordet glädje ändå. Ja, absolut. Ja. Alltså, för det första, jag är alltid glad över att den här skattesänkareran är över. Det vill jag upprepa varje gång jag får chansen. För att det är historiskt, det är viktigt. Nej, men det bästa i budgeten det är trots allt de här 10 välfärdsmiljarderna. De har ju tjatats om sedan i våras då, som går till kommunerna. Och det är verkligen så att det är hård press på kommunerna på grund av alla möjliga skäl. Så de där 10 miljarderna kommer att verkligen behövas där. Problemet är kanske att det skulle behövas vara 20 eller 25 eller 30 miljarder, vilket man kan fixa med skattesänkningar, vilket är bra i högkonjunkturer. Därför att det drar in köpkraft från de högsta. Då hade de kunnat ta de pengarna och lägga på där det behövs, kommuner. Men ändå, 10 miljarder där är väldigt... Det gör mig 10 miljarder gånger gladare än igår. Det är också regeringens trumfkort i den här budgeten. Ja, det har det varit länge nu kan man säga. Skicka upp en hiss också, Anna. Vad blir det i så fall? Jag är enig där. Jag tycker att välfärden behöver verkligen pengar. Sen kommer det inte att innebära den här förbättrade välfärden som regeringen vill måla upp. Utan här fyller man lite hål, inte minst i hårt pressade kommuner som Norberg, Östra Göinge och sådana här som har tagit emot väldigt många flyktingar. Och det kommer också, delar syn där, det kommer behövas mer framöver. Annars så måste kommunerna höja skatten jättemycket eller dra ner framöver. Så att det är hårt pressat ute i kommunerna. Det tycker jag är bra att regeringen lägger de här pengarna. Och det kommer sätta press på de borgerliga, tror jag. Att om man inte matchar detta så tror de får en svår debatt, tror jag. Nej, det är roligt att höra att du är på väg åt mitt håll här, kan man säga. Nej, välfärden har alltid brytt mig om. Men de här välfärdsmiljarderna, vilka går de till primärt? Kommuner och landsting helt enkelt. Och, det är en massa... och därmed så når de i slutändan? Ja, i slutändan når de, det är allt från skolor och till kostnader som hade de ökat flyktingmottagande. Så att det går egentligen till att höja välfärden så att det känns, eller höja åtminstone, ta bort risken för försämrad välfärd. Det är snarare det ganska mycket. Ute i kommunerna, så att det är en ganska viktig sak. Om inte de här 10 miljarderna kommit, då hade folk känt av att det blivit sämre. Mm. Sen vill jag också säga att det jag tycker är bra med de här, det är just att det är miljarder som man smetar ut till kommunerna så får de själva bestämma. Rikspolitiker älskar att öronmärka bidrag. Att det ska vara 100 miljoner mer till det där och det där. Och det skapar en hopplös situation för kommunerna som ska sitta och ansöka om massa pengar. Jättesvårt. Mycket bra med just de här allmänna höjda statsbidragen som låter lite tråkigare, men det var det. Ovanligt positiv till Men vi ska gå över till de stora dissarna och där får du börja igen, Göran. Nej, men den stora dissen är helt enkelt detta att det skulle behövas skattehöjningar. Dels det med att låna pengar, man skulle kunna låna mer pengar, men framförallt skattehöjningar. Det finns en hel palett idag av tänkbara, förnuftiga skattehöjningar. Det gäller allt från förmögenhetsskatt, ta bort något jobbskattadrag och så vidare. Men höja så pass mycket så att det skulle bli 10 miljarder extra till
kommunerna. Va? Så mycket skulle man kunna höja. Man skulle kunna höja utgiftstaket till exempel i budgeten. Det kan man ju variera år för år besluta om. Och det har till och med Lars Calmfors föreslagit av alla människor. Ingen som vet, det är bara jag som vet vem han är, men i alla fall jag nämner honom ändå. Men höja, alltså jag saknar skattehöjningar. Man hade kunnat göra detta. Det hade retat upp borgerligheten, men borgerligheten vill inte regera just nu. De vill inte fälla en sittande regering nu, tror jag. Så att de hade kunnat vara mer offensiva med skattehöjningar. Det hade Sverige mått bra av. Men några skattehöjningar vill jag minnas att jag läste. Jo, det finns några jättesmå skattehöjningar. Men de är så för de som tjänar allra mest, va? Ja, det är de här automatiska skattehöjningarna som gör att en del människor nu måste betala någon hundralapp mer i månaden på grund av att de får betala statlig inkomstskatt. Va? Ja. Men ännu lite mer offensivt borde det ha varit. Absolut. Anna? Min diss är vi där. Det är just det här vi pratar om, nämligen att man höjer inkomstskatten för personer i marginalskatterna. Och det är lite tekniskt, så det är egentligen att man inte höjer skiktgränserna som man borde. Men det innebär i alla fall i praktiken att personer som kanske tar en chefsjobb i offentlig sektor plötsligt då ska börja betala statlig skatt. Och det var ju aldrig tanken när man genomförde den här skattereformen en gång i tiden, så var ju tanken att vanligt folk ska inte betala över hälften av de nya pengarna i skatt. Och där är vi idag. Vanliga människor ska börja betala statlig skatt. Det är liksom urgröper arbetslinjen. Det finns annat man kan ta. Man kan trappa ner ränteavdrag, man kan återföra fastighetsskatt. Men det här att vi är redan världsledande på att beskatta arbete. Vad är det för fel med att människor ska liksom jobba lite mer, ta ett chefsjobb? Det man säger nu är liksom, gör inte det. Ta ett stopp. Ta ett steg tillbaka, klipp gräset istället. När debatten kommer i eftermiddag efter det här presenteras, hur tror du den kommer att gå? Ja, det blir ganska tjatigt som vanligt. Alltså att borgerligheten kommer att säga att det är för lite satsningar på jobb och sådana saker som sätter igång ekonomin. Och sen åt andra hållet på andra kanter. Men man kan då säga sammantaget att jag tror inte det blir så hård debatt ändå om detta faktiskt. Anna? Jag tror att det kommer att handla just om att det är passivt. Här har vi en akut bostadskris, mängder av människor som står utanför arbetsmarknaden. Regeringen har inga svar på var ska alla de här nyanlända, var ska de jobba? Snabbspåren, det är 4% som är med i det av de nyanlända. Det är svarslöst. Jag tror att mycket av debatten kommer att handla om det och att man nu går med underskott nästa år trots att vi är mitt i en högkonjunktur. Tack för det här samtalet. Vi hörs och ses igen. Tackar.